Biosfärområdet Blekinge arkipelag är utsett av FN-organet UNESCO för sina höga natur- och kulturvärden. Det vackra området sträcker sig genom kust och skärgård i Karlshamns, Ronneby och Karlskrona kommun. Föreningen Blekinge arkipelag arbetar tillsammans med näringsliv och akademi, kommuner, länsstyrelse och privata medlemmar. För att vi ska kunna både bevara och utveckla biosfärområdet behöver vi skapa ett gott engagemang och delaktighet i hållbar utveckling. För att nå ut med information och inspirerande exempel arbetar vi kontinuerligt med hemsida, nyhetsbrev och sociala medier. Vi håller också föredrag, temadagar och dialogmöten för allmänhet, myndigheter och andra aktörer. För oss i Blekinge arkipelag och i Blekinge är det otroligt viktigt med ett deltagande från krafter utanför vår egen organisation, ambassadörer, frivilliga, ideellt arbetande. Så vi hälsar alla hjärtligt välkomna till att bidra i det här viktiga arbetet. Vår uppskattade utbildning till biosfärambassadör ges varje år och omfattar både lärande om natur och kultur, men även upplevelser i området. Hej, jag heter Anders. Jag heter Hans. Jag heter Susanne och jag är ambassadör för Blekinge arkipelag. Jag fick höra talas om det här med Blekinge arkipelag. Jag undrar vad det var och då anmälde jag mig till en utbildning. Detta är ett fantastiskt landskap och det vill jag delge alla turister. Att vara ambassadör för Blekinge arkipelag, det innebär att man får fantastiska möjligheter att lära sig mer om de kultur- och naturvärden som finns i Blekinge arkipelagområdet. Och det tycker jag har varit givande och det har ju, betytt mycket för mig. Jag får träffa nya människor och jag tycker fler ska skaffa sig lite kunskap om Blekinge arkipelag. Så jag skulle verkligen uppmuntra andra att också vara delaktiga och ta del av den fantastiska verksamhet som Blekinge arkipelag arrangerar. Som utbildad ambassadör kan man nöja sig med att bara informera om Blekinge arkipelag i sitt eget nätverk. Eller kan man delta i våra supportteam. Supportteamen erbjuds aktiviteter och projekt som med olika inriktningar syftar till att bevara, stödja eller utveckla viktiga initiativ i biosfärområdet. Jag heter Helene Kärnberg. Jag heter Kerstin Ström. Mitt namn är Zacharias Mibosjö. Och mitt namn är Ola Lundgren. Leif Törnqvist heter jag. Hej, mitt namn är Pontus och det här är Jesper Andersson. Tillsammans så driver vi ett projekt som heter Clean Coast Sweden. Vi stöttar biosfärsområdet Blekinge arkipelag och vi jobbar med återställning av vattendrag. Jag sköter en äng på Aspö utanför Karlskrona och jag vill gärna jobba med Blekinge arkipelag för att försöka stoppa och minska andelen invasiva arter. Vårt fokus är event där vi samlas och städar upp skärgård och kustlinjen på skräp. Och jag vill gärna uppmärksamma natur- och kulturvärden här i Blekinge. Ja, jag arbetar med terminfrågan, alltså frågan om varför växter och djur dör i massomfattning, inte minst i Blekinge. Och tillsammans med Blekinge arkipelag och Ark 56 så har vi tagit fram denna trashbaggen. Som när du är ute och kajaka, vandra eller cykla i naturen så plocka ner skräpet. Like this. Möjligheten att engagera sig och delta är i det närmaste oändliga. Och vi är en liten förening i stort behov av din kompetens och kraft. Vi bjuder nu in fler att stärka och stödja föreningen och föreningens verksamhet. Donera medel, bli medlem eller biosfärambassadör. Gå med i ett av våra supportteam eller bara gilla oss på Facebook och Instagram.